Hej vakna, som är Douglas och Douglas. Idag ska vi se hur man laddar ner texterpack på ett enkelt och fint sätt. Här har jag alla texterpack. Man tar så, eller jag kommer ju visa hur man laddar ner. Och hur man använder det, så trycker man typ sök och klar. Och då är det här. Och då är det då godis. Men jag ska visa hur man laddar ner ett texterpack. Så du går in på Google. Och skriver Planet Minecraft. Finns i beskrivningen. Planetminecraft.com. Sen trycker du på texters. Ja. Sen bläddrar du ner. Och så tar du någon. Så tar du typ denna. Exempel. Här finns det olika bilder. Här. Ska vi se. Wow. Okej, jag bara tog något. Wow, det här var ju coolt. Men då går ner och sen skriver du på detta. Ibland kan jag slå download texterpack. Det beror på vilket texterpack du tar. Då tar du den längst där med en pil och en låda på. Trycker man där så kommer man till denna hemsidan. Och detta är ett snabbt sätt. Och jag måste kolla vad den heter. Okej. Detta hette Li, typ. Lie. Så, men då trycker du där igen. Så ska det stå texterpacket här uppe, Lie där. Så kommer du till den här sidan igen. Men, kommer den där. Och sen till höger så kommer det stå höger. Oh, wow. Så kommer det stå skippa. Trycker man där. Och sen kommer det en liten grön knapp här. Inte den, utan någon annan. Nu händer någonting. Där, då trycker du på denna. Och detta är med Windows. Så. Och ibland kan det ladda hur länge som helst. 17 sekunder kvar. Nej, idag laddar det inte lång tid. Men nu är det bara några sekunder här kvar. Ja, då är det här. Och sen går du in på den. Minecraft. Resurspacket. Öppnar den. Och sen tar du denna. Sen tar du den och drar in den där. Sen öppnar du. Skriver klar. Sen resurspack. Sen har du den här. Kolla. Så har du den där. Trycker man där. Klar. Nu laddar det bara. För att, ja. Åh. Så du den där, så öppnar du ny värld och skriver mitt. Ja, sen kan man ta vad som helst, men skapa ny värld. Och sen, nu ska jag då testa detta. Och detta var platt värld, så det var inte meningen. Får vi börja om. Men då kommer man till denna. Åh, detta var ju... Detta ska jag ha ändå. Ah! Detta ska jag verkligen ha ändå. Kan vi testa musen? Allvarligt. Jag ska testa detta då. Ja, det var gjort. Tar vi den där. Sen tar vi en träpickaxe. Sen tar vi ett svärd. Och då ser det ut så här. Och vi känner den där. Och hugger mer. Jäkla stor sol. Jämför med vanliga textpacket. Som jag kollade till och med på sidorna. I vanliga fall brukar det se ut. Nu går det inte att fixa det. Men skitsamma. Nu säger jag skitsamma igen. Hugger vi detta?
Men jag ska bara visa hur detta går till då. Jag har inte spelat detta förut. Detta textpacket då. Så jag vet inte så mycket, men jag kan visa några verktyg här för mig själv och er. Så vi tar den där och den. Pickax. Sen jag kommer inte använda denna världen någon gång. Och sätta på ljudet då. Jag önskar att alltså skriv i kommentarerna om ni önskar att texturpack om det ska göra olika ljud istället för vanliga ljud. Jag hugger 12 sten. Så. Sen kollar vi hur sten ser ut. Stensvärd. Så. Okej. Okay. Jag önskar att skinnet var annorlunda också. Men så ser yxa ut. Wow, det här svärdet ser ut som en hajfena. Allvarligt talat. Men ja, det var bara det. Så tack för att ni har kollat på det här. Ni som är skriv hashtag Team Douglas som Team Jockeyboy. Men jag vill det. Så blir jag väldigt glad. Och nu vet jag typ inte. Ja, men jag tumma upp, kommentera, prenumerera vad jag ska ladda ner för texturpack och mod. Jag kan ladda ner vilket mod som helst. Och så, ja, alltså på Teknik Landslag. Och sen sanden är cool. Men i alla fall, jag slutar med att jag dör. För, ja. Det brukar jag alltid göra. När jag håller på med texturpack. Så då bygger jag upp här. Fast jag vill ju gärna se hur maten ser ut. Så. Oh, yeah. Så ser det ut, men tack för att ni har kollat på det här. Om ni som är så syns vi snart igen. Hello! Fan, så landar jag i vattnet. Men i alla fall, tack för att ni har kollat. Tumma upp, kommentera, prenumerera om ni inte har gjort det. Så syns vi snart igen. Hejdå. Hejdå. Beyond there.